Det var en annan tid. Växjö i början av 1940-talet. Landshövding August Beskow hälsar på goda vänner på Stortorget i Växjö. Att uppträda på film, det var något nytt. Och det var med stor försiktighet man närmade sig filmfotografen nere vid Växjösjön. Idag är det inte många som tänder pipan så elegant som Edvard Strömberg, ägare till Strömbergshyttans glasbruk. Cylinderhatt och studentmössa var viktiga symboler när man firade läroverkets jubileum 1943. Och många var det som ställde upp på firandet, för folk hade tid att ställa upp. Domkyrkan hade inte fått sina dubbeltorn. Det var först vid restaureringen 1958-60 som kyrkan fick sina bägge torn. Närmast av de som tågar ut här är dåvarande biskopen Yngve Brilliot. Och efter honom kommer landshövding Beskow. Många gifte sig i början av 40-talet. Och kyrkan hade också många besökare i denna orostid, med krig ute i Europa. Men ungdomarna, de roade sig under 40-talets snörika vintrar. Skinnmarknad på torget i Växjö. På 1940-talet var marknaden välbesökt. Många var försäljarna och köpare saknades inte heller. Det är jägare som under året skjutit djur med attraktiva skinn som säljer. Marknaden hålls av tradition andra tisdagen i februari och kallas Säfframässe marknad, och den har anor från 1600-talet. Idag är marknaden nästan utdöd. Förra året var det endast en säljare på plats. Hästen var transportmedlet på den tiden och många hästar köptes och såldes också på marknaden. Mm.
I bakgrunden ses ett antal bussar som utgjorde det moderna transportmedlet. Många sadelmakare fanns på den tiden, ett yrke som med åren försvunnit. På marknaden såldes också många saker som tillverkades ute på landsbygden och som behövdes i stadens hushåll. Flätade korgar och kvastar var lättsålda. För många var också marknaden ett tillfälle att träffas och mycket skvaller passerade säkert under marknadsdagarna. Det var inte så ofta man kom in till staden så det gällde att passa på. I köket på en av stadens restauranger är det bråda tider. Det ska bli julbord och den mångtaliga kökspersonalen förbereder. Landshövding August Beskow med fru utanför residenset. På torget är det handel även kallad vinterdagar. Torget är en träffpunkt där stadens invånare möts. Thank you.
På nyårsdagen är det av tradition kaffebjudning på residenset. En gammal tradition som varar ännu i våra dagar. Landshövdingen i början av 50-talet heter Torvald Bergqvist och biskop var Elis Malmström. Residenset är också kontor för länsstyrelsen och det här året heter landshövdingen August Beskow. Här har många beslut tagits av allvarliga män under årens lopp. Men var fanns kvinnorna på den tiden? I museiparken var det kaffeservering med servitriser i hembygdsdräkt. Under 1942 var det stor jubileumsutställning vid Strandbjörket, bland annat hästpremiering. Här fanns vid den tiden stort utrymme och Alléns träd hade inte vuxit sig så stora på den tiden. Oj, det här ser lite farligt ut. Tjura så nära och så lite avspärrningar mot publiken. Utflykt med ångaren Tor på Helgasjön var redan då ett populärt nöje. Och att svalka sig i sjön gick tydligen för sig, även om baddräkt saknades.
Så ska vi bege oss till året 1935 och följa med kronprinsparet på en resa i världen. Vid sitt mycket uppmärksammare smålandsbesök mottogs kronprinsparet på perrongen i Växjö central av landshövdingen, biskopen och andra honoratiores. Utanför stationen uppvaktade stadsfullmäktige, mangrant samlade och med stadsfullmäktiges vältalige ordförande i spetsen. Medan deras kungliga högheter och hela allmänheten spänt lyssnar till landshövding Beskovs hälsningsanförande gör vi en hastig rundvandring genom Smålands museum, vars nytillbyggnad invigdes under vederbörlig pomp och ståt. Salarna är många och gömmer värdefulla ting från våra förfäders dagar. Vapen, jaktredskap och konst med mera. Bland annat stannar vi ett ögonblick framför några minnen från vår stora svenska sångerska, Kristina Nilsson, som föddes i Värön. Utanför museet håller landshövdingen just på att avsluta sitt högtidstal. Menigheten lyssnar fortfarande spänt, men ännu uppmärksammare blir man sedan kronprinsen bestiger talarstolen för att förklara museets nytillbyggnad invigd. Således visar just museet ortens länets kulturella särdrag. Särdrag som inte kan återfinnas någon annan städes. Och ju mera detta kan ske, desto bättre är det. Det gör ju det att de som här bygga bo, de kan känna sig stolta och glada utav att se alterna utav fädernas hantverk och konstskicklighet. Från museet begav sig kronprinsparet till landshövdingsresidenset för att inta lunch. Under tiden passade kameran på att ta sig en titt på huvudstaden i det vackra Värön.
eftermiddagen samma dag besökte deras kungliga högheter gymnasiebiblioteket invid den imponerande domkyrkan. Kronprinsen visade sig intresserad även för biblioteksbyggnadens arkitektur. Under den halvtimmeslånga visiten i det välförsedda biblioteket stod mängden troget väntande vid domkyrkan och kring Esaias Tegnérs staty. Söndagen den 2 juni begav sig kronprinsparet i bil till Stenbrohult med ett kort uppehåll under vägen vid Husseby, som är ett av landets största gods och som ägs av fröknarna Steven. Gårdens folk stod ivrigt väntande i den vackra parken och fick också sin nyfikenhet stillad. Till Husseby gård hör en masugn som bearbetar myrmalm, denna egendomliga järnmalm som upphämtas från sjöbotten och som ser ut som sand eller ärtor av olika storlek. Stenbrohult, Linnés födelsesocken, hälsades deras kungliga högheter med leverop, jubel, sång och musik. Professor Fries talar om den store Carl von Linnés livsverk och kronprinsen invigde Linnés födelsegård, Råshult, i dess funktion av hembygdsmuseum och monument över Linné. Hans kungliga höghet, kronprins Gustav Adolf, har ordet. Herr landshövding, mina vänner, jag tror nog att vi allesammans här, kanske med undantag utav det allra yngsta, har en levande känsla utav betydelsen utav Carl von Linné för oss svenskar och för vetenskapen i gemen. Jag tror vi alla har någon gång i skolan eller eljest haft i våra hand en liten bok som kallades för Skolfloran. Thank you.
1942 firade Växjö ett jubileum. Staden fyllde 600 år. I den här lilla filmen ser vi glimtar från staden och från firandet.